böja bland palmer och drinka. Mina tårar andas samman när jag blinkar. Som sken och iskalla blickar. Om jag bara fick tiden att stanna, stanna du då. Nu står vi här, hur fan gör vi nu? Sex ibland, gå på söder hand i hand, fan händer. P3, Sveriges Radio. Somebody said they saw you. Nummer 27. The person you were kissing wasn't me. Home ain't home. Having nightmares are going through your phone. I can't even record, you got me out my
my zone. Digilista med mig Elsa här i Petri och vi har festivalaktuella Metro Boomin. Han står ju på scen på Coachella-festivalen i Coachella Valley, Kalifornien här i helgen. Här hör vi honom tillsammans med 21 Savage och med The Weeknd i låten Creepin'. Näst på tur på Digilistan står Pink, det är dags Trustfall, nummer 26. Som sakta lider mot sitt slut här i bakgrunden är Trustfall, hämtad från den amerikanska popstjärnan Pinks senaste album.
Vi snackade ju om Jocke Berg här för en stund sedan, vars band Kent är nedlagt sedan flera år tillbaka, men som fortfarande är högst aktuell som låtskrivare till flera av våra mest kända svenska artister. Molly Hammar är ett namn som vi nämnde här förut, och han har faktiskt också jobbat med båda artisterna som vi ska höra här strax på Digilistan, Miriam Bryant och Veronica Maggio. Och att Veronica Maggios platta Finare tråkigt från 2019 blev ett helt samarbete med Jocke Berg, det var egentligen en dump, för de blev ihopparade att skriva en låt tillsammans till ett helt annat projekt, men det visade sig vara en musikalisk fullträff, så ja, det blev en hel platta helt enkelt. Miriam Bryant och Jocke Berg har ju också skrivit massa ihop, också släppt låten Lonely in a Crowd som du kanske kommer ihåg här från Digilistan 2021. Den var inte heller tänkt att bli liksom en duett mellan de här två artisterna, utan Miriam tog mod till sig och frågade om han ville vara med, och det ville han. Nästa låt har Jocke Berg inte varit med och skrivit. Här har de istället teamat upp med Elias Kapari, som Veronica och Miriam båda jobbat med massor tidigare, och som du kanske känner igen om du sett på det nya SVT-programmet Songland. Här kommer Under någon ny. Nummer 25. Network audio rate.